är lagd av Victor. Ja, den är lite slutsidan. Okej, så här ser den ut. De har gjort... Vi fick styrta, jag hade den i en universitet. Men som ni ser så har den den här gammalmodiga... Ja, det är lite barock i den där. Men den kommer ut så här. Så här ser den elektriska folkdräkten ut. Men visst, det är en stil av det. Alltså, det. Och så har man en krona på sig, så står man och sjunger och så. De tycker jag om det. De har en fascination av en eller vad det är. Jag menar, det var lite olika. Och där får du en sax. Det var också en King Chun. Ja. Kommer du också från... Ja, jag är hennes mamma. Ja, det är hennes mamma. Det är också en sån här Chun. Ja, jättefint. Vävt så här. Ja, visst. Den är vävd. Den är också vävd. Jättefin. Ja, den är också vävd. Ursäkta att jag börjar på. Absolut, det ska du precis göra. Ja. Du kan ta på mina soffor. Jag tittar. Strumpor också. Strumporna är också fina. Det här, du köpte en hel drös med strumpor och så har vi såna här linneblusar. Och långa såna där vitklänningar. Det var ju fint, en väst. Linneklänningar också. Jaha. Men den här är ju, det här är ju också, vad fint. Den är någorlunda, men den är inte riktigt, för det här är ju bara en ja, det är som spets. Det, men det är spets och fint. Linnespets dock, men den är inte så där handgjord, precis. Ja, fin. Tack. Det var lite roligt att ni kom in här och tittade till oss. Ja, vi vill ju kolla mer än ni tror. Ja, vi vill ju komma och träffa er. Ni är säkert jätteduktiga. Ni har sysselsatt er med jättemycket. Kan man lämna jackan någonstans? Ja, där kan du lämna jackan. Ja, just det, där. Rut, vi kan lämna jackorna här. Här är jag. Hallå. Tack snälla. Sen bjuder vi på kaffe här. Ja, just det. Tack snälla. Här kan du bara hänga av dig. Det är bra, jag ska inte stanna så länge. Nej. Mamma stannar längre för hon är specialist. Ja, hon är. Ja. Och det här är Agnes, du kan hänga av här. Nej, jag vill inte. Agnes, kom och prata med mig. Jag vill inte så vi hänga av. Det är inte lätt att dra in dem i det här. Nej, det är det. Jag kan hålla lite på det här med att göra väva. Ja, just kan vi kolla väv? Jag köpte mig till. Ja, det är det. Ska vi kolla? Det är lite otåliga mina böcker. Men är det något som kan väva vävandet? Ja, du kan få väva här ute. Här är det stora. Det här är en vitövåstol. Och den fungerar precis som en stol. Ska vi ta Rut, kom! Man kan se hur man gör med stor då. Och så gör man sked så. Så slår man till varje gång. Och byter sked. Och det är lätt att väva. Men det är väldigt jobbigt att sätta upp vävet. Du ska ha en tråd här i varje. Och här ska det vara två i varje. Aj, aj, aj. Men ni får väldigt gärna pröva. Ja. Tack. Så vet ni, och det fungerar. Likadant. Hur behöver man den här tråden då? Hur den här enstaka tråden? Ja, den spolar man på den här. Ja. Och så skjuter man in den. Underbart. Så, men underbart, vad duktiga ni är. Det är ju jättespännande det här. Så. Pröva du. Mm. Vill du prova, Agnes? Ja, ni får gärna hänga av dig. Ja. Jag behöver vinna, jag har jobbat. Okej, jag ska prova. Jag kan sticka mitt egna grej.
Så nu ska jag göra ingenting, jag ska bara dra igenom. Eller? Du ska byta fel, så gör du så. Och så slå till också. Och den är bytt nu. Ja, och så byter du. Så nu är det. Nej, du ska byta, för det är det skälet som är. Ja. Nej, det var byggt. Du gjorde det redan, ja, tror jag. Men då. Nu ska jag slå lite till. Så. Mm. Så ska man dra in. Ja. Den här stolen börjar bli lite. Börjar få bli ranglig? Ja. Vi får skicka den på reparation. Ja. Eller så. Och sen bra. Ja. Jag har ju gjort det, men det var säkert 30 år sedan. Det här var ju en gammal lettisk tradition också. Vi kommer från Lettland. Ja, det är det ju. Det är inget. Det är ju lika stort. Damerna var ju som bäst när de kallade för upptextilåldern. De skapade ju någonting helt obattat. Det är ju Monica, det finns kaffe färdigt där nu om det är några som... Ja, det är bra. Ja, lite tålamod så skulle det här gå, va? Det tar tid. Ja, fortsätt det. Ja, absolut. Men jag kommer tillbaka med en stund. Ja. Vill du också pröva? Nej, jag förstod hur i princip det fungerar. Det är jättefint. Det här är linnetråd. Det är riktiga grejer, va? Ja, det är riktigt linnetråd. Ja, just. Ja, det här också, va? Nej, det är bomull. Jag antar att det är kortolin. Kortolin? Ja. Vad är det för något? Så det är bomull och lin. Åh! Oh. Ja, vad roligt. Har du skarptråden med dig? Ja, den där har ju gått av, så den har jag struntat i, förstår du. Är det du som fixar det? Jag har fixat den, ja. Det är mycket tålamod. Ja. Och det värsta är att synen börjar bli så dålig, så jag håller på och ska gå till ögonläkaren och få nya glasögon. Eller man kan ju göra ögonoperationer nu. Men det ska man inte göra. Man ska hålla sig borta från medicinvärlden. Den har blivit infiltrerad av kineser. Ja, men laser. Och kineser vill bara mörda alla. Så man ska gå ifrån den där gamla traditionen. De är ju helt galna i men sen finns det också övningar. Ögonövningar finns det. Ja, har men du han sa när jag provade glasögon. Jättejobbigt, men de funkar. Jag övade med ögonen någon vecka. Ja. Och synen blev perfekt verkligen. Ja, men jag orkar. Jag har ju så suddiga linser så att de blir inte bra, sa han. Okay. När jag skulle prova glasögon. Mm. Och det här hade du också gjort själv, eller? Ja, det är torrtovat. Och hon sitter där inne och torrtovar. Ja, vi kollar vidare. Ja, gör det. Tack snälla. Och där vidgade hon den, ja. Oj, kolla. Det är kvittlandet. Och längre åt det. Kan du bli där? Ja. Kommer du? Ja. Ja, visst. Det blev solklart direkt, va? Grundslagen i knyppling, kolla. Man har två par här. Ja. Och så lägger man den vänstra pilen över där. Och så tar man de här två och lägger till där då. Och då har man ett halvt slag. Sen gör man likadant igen. Med korsning där och så vridning. Åh gud, så underbart. Det var jättevackert. Jag ser inte ens. Jag måste ha ju briller. Hur kan du se det? Underbart. Så jag måste få dem där så att det är fint. Nästa gång behöver vi korsning. Och så de två, då vrider man dem. Och så tar man korsning igen och vridning. Men det måste ju ta tid alltså innan man lär sig. Det går ganska fort. Det går ganska fort ändå, tycker jag. Och det här är vanliga trådar, ja. Ja, det här kallas för dubbel... kommer inte ihåg, det heter bara för det. Ja, det gick det här sen idag. Garnet menar du? Ja, nej men själva... Boken. Ja, ta det. Fram lexikonet. Flera kommer fråga. Ja, jag har en bok som visar hur den ser ut. Mm.
Där, ja. Uddostad heter den, va? Nej, den där heter Trappgren. Trappgren, ja. Ja. Är det den du håller på med? Lättast. Ja, just det. Dubbelslag heter det. Dubbelslag. Dubbelslagstråd. Det heter dubbelslag det jag gör nu. Den vänstra. Vad är det för garner då? Eller vad är det för tråd? Tråd, det är knippeltråd. Det är 52 heter det. Är det bomull, ja? Nej, det är lin. Det är lin. Oj, vad fin lin tråd. Gud, vad tunt verkligen. Och så måste man ju sätta i. En gång per år. För det här är ju en butik som vi säljer saker som folk lämnar in. Och var är de fina pojkarna som gör de här? Ja, just det. De gamla gubbar kan ta dem. Ja, ändå. Eller hur? De många kan inte sånt här. Nej, det är inte många som jag undrar, vad händer med de gamlingarna då? Ja, det undrar jag. Går du återupprätta det här virket? Men i Lettland och Italien och så, där finns det fortfarande sådana som går. Ja, visst. Det finns det. Men sådana här just har jag inte sett. Det måste vara svenskt. Ja, det kanske, eller nordiskt kanske. Ja, i Norge gör de ju också sånt. Och jag vet inte om det är i Finland, i norra Finland i alla fall gör de sånt. Är du i Frankrike? Ja, det är härifrån. Och därifrån. Ja. Det var ju bara... Men alltså, är du sån... Är det någon som har kommit hit som flykting från början? Nej, inte riktigt så. Men snarare var det våra föräldrar som kom till Lettland när de... Lettland var ju svensk några hundra år sedan. Ja. Så min mamma till det är bra. Och det är jättemycket handzoner. Jag går hem, jag mår lite dåligt. Ni ger mig nyckeln. Nu har du lite mer. Kommer inte därifrån, ingen pengar. Har du inte någon isbär? Kikar hon har. Isbär är färdigt tur, va? Det blir på varje jord man bor. Nu blir det man kallar. Men har ni satt att det är ett hårt som det är drömt? Det är en strada i tårta. Det är Un det finns ju sälar i. Någon sitter där som är en kajen sa och tar för något atslag. Nej, då förstår jag. Ja. Den här är från Lettland också. Ja, det tror jag. Den är också sån där handarbete. Och de här, ja. Ja, vilka fina. Ja, ni måste åka och kolla. Åker ni kryssningar till Helsinki? Jag har varit i Riga. Jo, men jag var i Riga och Italien. Ja. Så där finns ju otroliga affärer. Ja. Affärer i gamla stan, ja. Där satt de just efter en mur, men var det i Tallinn det? Ja, det finns murar i båda. Där satt de och så hade stickarna möjligt. Hela gamla stan är full av olika. Jobbar du med det själv? Så här är det. När jag var 20 år så hade jag gjort nästan allt själv. Alla kläder och koftor, såna där jumprar och allt möjligt. Och när de här flickorna var små så hade de alla bebis. Allt hade jag gjort själv. Men sen kom ju den här tiden att ingen gör någonting längre. Inga hantverk. Men alltså, du är uppväxt i Sverige eller? Nej. Nej. Det är jag inte. Nej.
Du pratar ju jättebra svenska. Men jag har ju avslutat Stockholms universitet. Ja. Så jag har ju mästerekonomi examen. Ja. Så jag har pluggat som en test. Vad har du pluggat till då? Mästerexamen i ekonomi, ja. Jaha. Men jag har ju pedagogexamen från Lettland. Ja. I konst. Ja. Har du gjort det här, och gjort det här själv också? Det här köpte jag i Berlin. Jaha. Det var min 40-årsdag. Men vad, är det bärnsten? Ja, ja. Ja. Och så sitter du på läder va? Nej. Men hör du, är det i Lettland de har så mycket känns sånt här bärnsten? Oh, ja. Men det har de ju överallt runt Östersjön. Men inte i Stockholm. De största gruvorna har de faktiskt i Kaliningrad. Ja. Jag hade en liten halvår då jag försökte handla med bärnsten och jag åkte till Kaliningrad för att köpa bärnsten. Ja. Men det var dyrt ändå där. Ja, de har kommit på det. Och så fick man fick visum och allting. Det var omständigt tyckte jag. Men vi ska kolla lite till. Ja, gör det. Det här är ju sådana här vantar, ja. De är ju också fina. Ja, jättefina. Och de kostar 150 svenska kronor. Ja. Så billigt. Ja. Det är löjligt helt enkelt. Ja, det är det. Så mycket jobb. Men det är klart, det är väl inte ull i de här? Nej, det är nog syntet. Men det är ju... Men ändå, det är ju snart över. Ja. Det är inte riktigt min färg. Jag behöver lite mer pastell. Men det här skulle passa ut. Den där då. Hon som var med den röda kjolen. Men det finns fler som har där. Ja, jag tror det. Du ska få kaffe i köket. Wow. Det är så här. Det här är ull. Ja, det kan du hänga där. Jag tror att det här är lite ull. Kanske inte. De är lite små tror jag. De är för korta. De där kostar 300. Mm. Fast de här är ju fina. Men det är också samma. Som det. Men den här är... Ja, här ett år sedan tror jag så hittade jag en liten sjal. Ja, här? Ja. Men jag tycker det här känns precis. Det här är fantastiskt fint. Ja visst, det här är ull. Det är så dåligt på sånt. Oj, här. Vad fina de här är. Två ändstickning heter det här då. 300 spänn, ja. Jättefina, kolla vilket mönster det här. Otroligt. Jättefina. Det är som de här. Det här är ju något annat. De här tycker jag är så fina. Ja, precis. De köpte vi när ni hade jul. De här kostar 150. Vilket jobb. Sen finns det några med pärlor här. Hon var här då själv. Hon som hade gjort dem. Ja, men det är väl kanske Ann-Sofie som sitter där inne som har gjort dem. Titta, här är inlagda pärlor. Det är fantastiskt. Men det är ju det. Det börjar komma tillbaks hantverk, men alltså ungdomar idag, de är inte intresserade. De går på Ikea och köper en duk. Välkommen, välkommen! Ja, hej! Vi måste få tillbaka det här. Ja, precis. Oj gud, vad fina de är. Det är så synd att jag har så knappt som pengar. Ja, det är så. De här är också så fina. De är ju helt och olika. Det är olika som lämnar in här. För om du säger att du vill ha 100 kronor för det här, då tar vi 20% i konversion. Så då får du bara 80 kronor för att det ska kunna existera. För det här är ju en ideell förening. Jag förstår inte riktigt hur ni går ihop egentligen. Nej, det är det vi nästan inte gör. Ja, den här är ju jättefin också. Ja, visst. Vad roligt att du kom. Men mina döttrar, de är inte helt friska. Så jag tar hand om dem. Jag märkte kanske hon är lite... Ja, lite sådär. Och den andra är också jättesjuk. Jaha. Jag har väldigt knappt om pengar. Ja, jag förstår det. Vet du vad. Det här är ju också... Oj, vad fint. Ja, det är en sjal. Ja, det här är verkligen mina färger. Ja, det är det. Den skulle jag verkligen älska. Det här är okra. Ja, det är okra.
De är ju magiska. Jag vet inte vad det står där. Det, vad står det, 100? 525, va? Ja, 525. Har ni bestämt den nu? Alltså fint. Har du gjort de här någonting? Har du gjort dem? Ja, de har jag. Ja, det var hon där du pratade med. Nej, det var en annan tjej då. Det var en ung tjej. Det var inte den här julmarknaden. Förra. Jaha, och jag köpte såna här från henne. Jaha, jag trodde det var precis sikten. De här har jag gjort. De är så snygga. Inte de här, va? Nej, de har inte jag gjort. Det är en annan. Vilket fint arbete. Jag provade dem. De såg så bra. Ja, det är ull, eller hur? Ja, det är sockorn, så det är 75% ull och 25% något polyester eller syntet. Ja, oh, vad bra, men det är ännu bättre. Det går inte så lätt sönder. Nej, nej, det blir lite slitstarkt, men man går ju inte på det. Det är ju, man kallar det ju sockgarn. Vad tycker du hur man ska tvätta dem? Är det... Handtvätt 30 grader och fint tvättmedel, bara krama så här. Precis, ja, precis. Och så skölja ordentligt. Jag tror det var så... De man skulle... jag kan ligga här så ja. Länge. Ja, det går ja. Och man fick inte skölja det med kallt, eller hur? Nej, man ska ha samma temperatur hela tiden på vattnet när man tvättar i yller. Ja, mm. Ja. Du stickar inte själv? Jag har gjort det. Men jag slutade vid 25 års ålder. Jaha. Och nu är jag 53. Det kan man inte tro. Du sa när du var 40, då tänkte jag, är du verkligen 40? Men det var ju mina döttrar, 33 och 33 då. Ja, det var det jag tänkte på. Jag kunde inte vara. Gör du det? Ja, ja, ja. Men är hon kvar, Agnes? Hon sitter där också och stickar, tror jag. Ja, det gör hon. Nu ska jag skriva torsdagar. Jag stickar inte, jag har försökt att lära mig. Det ska bli såna här från tå. Okej, ja, det gör man. Ja. Men det är ju bra att lära sig något. Ja. Och det är så härligt trevligt, man ser ju resultatet. Jag försöker. Det tar tid innan man kommer. Ja, det tar tid. Men sen går det. Ja. Sen kan man snart göra det med stängda ögon. Ja, jag kollar bland mina fickor också, så, men då tror inte att du har en... Nej. Men på mässan har de, och de brukar ha sådana här extra priser, man har lite bra priser. Det går bra, det tackar vi för. Det går bra, det tackar vi för. Jag funderar på vad ska jag göra av den här gatan. Det här är vinterna nu. Och jag har 30 dagar till mig vantar längre. Vad gör jag? Den här var det helt i ull. Fina va? Riktiga mästerverk. Ja. Men de kostar ju då. Ja, det är klart. Det här mönstret är inte lätt. Nej, det är små stjärnor där. Jag har gjort såna. Ja, det var jättelänge sedan. Ja. Och då gjorde jag det med fyra. Ja, ja, ja. Eller ja, alltså, ja, ja. Så man gör en massa strumpor. Ja, precis. Jag är ingen sån. Jag gick i slöjden då när jag var 10-12. Skulle jag sticka gul. Vänta nu, kom och se. Ja, jag har redan sett dem. Har du sett att kolla här vilka fina. Jag kan sticka själv också. Ja, jag var trevligt. Om du visade. Ja, men i alla fall, då stickade jag ett par strumpor till mig själv. Den ena strumpan blev till en kar och den andra blev till mig. Ja, första pannkakan. Ja, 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 ja. Nej, men titta vad fint du gör. Det blir någonting. Ja, vad spännande. Ja, vad fint. Det kanske blir en sjal. Eller bebisfläd. Ja, bebisfläd också kan bli jättefint. Ja. Fina färger så här, lila och rosa. Lite. Ja.
Jätteduktig. Ja. Det är bara att köra. Ja. Mm. Det är bra. Jättefint. Fina färger så där. Mm. Ska du göra lika långt här nu då? Jag får se hur lång den blir. Mm. Mm. Då har du inte bestämt det. Nej, det får bli som om det blir. Jag gjorde faktiskt en filt som var mycket större, men det blev en orm till slut. Blev den så? Ja, den blev ju jättekonstig till slut. Så jag bestämde, nu tappar jag ju fixar. Titta här. Titta den här, och sett den var rolig. Det är en älg. Gud vad härlig. Det här är perfekta leksaker. Ja, visst. Bara, vadå? 100 spänn bara? Ja. Och du får den här till också. Nej. Jo. Så fin den är. Fantastiskt. Mm. Det är vi jätteglada om. Ja, det var ju billigt. Mm. Men jag har inte. Du sa ju så alltså. Så. Man kan inte göra något. Man måste mata dem. Ja, det är viktigt. Ja, vad är det? Det är som mina vantar. Mm. De där är också fina. Den här. Oh, wow. Titta, den är väl fin. Oh, det här är ju en riktig ullmössa. Ja, visst. Ska jag tro det. Läs. Ja. Det är 2-1-stickning samma som vantarna, ser du. Vänstickning. Mm. Ja. Det här kan jag ge också till en riktig karl. Ja. En karl skulle kunna bära det. Jag kan inte använda den, det kan jag jo säga då. Direkt. Det här skulle jag ge till en karl. Han kommer inte använda den, det kan jag säga. Det här är kärleksfärg bara. Ja. Så varje kvinna ska se att han är älskad. Ja, just det. Så är det ju. Ja. Det var jättekul att se det här alltså. Ja. Och jag sitter med kittekatter. Ja, vi har 2 kittekatter hemma. Mm. Mm. Levande är jättesöta. Jaha, vad heter de? Nimbus och Viva, ni har en videofakt på dem. Ska vi se. Ja, det är hon som försörjer dem. Ja, det är. Mm. De hittade det 2000 i månaden, va? Nej, men titta så söta. Ja. Min syra har en som heter Bonus. Och han är så busig. Är det lite norsk skogskatt i den här? Ja, det är skogskatt. Ja, jag förstår det. Det kan ju vara norsk. Det kan ju vara lilla. För grannen var det här. Och jag var in där igår med papper till våran granne. Och så sa jag, vad långa klor katten har. Nej. Det måste de slippa. Nej, det var hår mellan varje. Som orpen tog hönserna, vet du. Det var så roligt. Tussar sådär. Men han är smittkrippet. Nej, du hade inga klor. Det är deras klor så bra. Nej, jag trodde det var det, men det var ju tussar. Oj, vad fel. Vad ska man göra med de här? Ja, det är korvbotten. Ja, just det. Okej då. Vill du inte prova något att väva? Nej, herregud. Snälla rara. Jag stickar direkt för min. Jag jobbar ju direkt för mig också. Ses hemma. Hur kommer du in sen? Du får ringa någon av oss. Det gör jag. Martin eller mig. Det gör jag. Men det var jättefint där. Har du sett den här kissen då? Här är det också en kiss. Ah, det är väldigt lik den katten mamma köpte först när vi var små. Det här är också en kiss. Ja du, den var jättesöt och rolig. Jättesöta. Ha det bra du. Hej hej. Ja, jag tycker om de här också. Det är ju hon som gör, Marita, som du, hon som sitter där och målar. Jaha. Det låter bra. Marita gör det. Vi pratade om de där borstarna, vad fina de är. Jättefina. Lite roligt att man har badat på. Nu vet jag inte om man är i den där väskan. Du ser gamla broderiet som hittar på loppis. Ja. Den sitter i den väskan. Ja. Igår var jag på Rivas.
mormor och jag var en stor bonde som hette. Och det var bara hopsida handarbeten jag ville ha. Det var så vackert, det var så fint. Ja. Och sen var det en som hade sytt en klänning. Livet var vitt och så var det lite broderi i ryggen. Och sen hade de tagit dukar och skarvat ihop. Så det var vild i kjolet. Ja, men det, alltså, det här ska vara kabeleka och så är det här en liten bäck. Det börjar där, ja. Här hade jag redan gjort, ja. Ja, den är inte riktigt färdig, men jag tänker om det är någon som vill prova. Så gott som, ja. Jaha, här kan man prova till och med. Ja. Just det, prova på. Ja. Men, när man tovar så måste man hålla den rakt. För annars så bryter man av den. Jag kan flytta på mig så ifall du vill prova. Mm-hmm. Och sen så, ja, jag tovar lite grann så här först. Och sen tovar jag in om jag ska ha en blomma eller om jag vill ha det runt. Det är man liksom. Men man tovar fast den lite först innan. Mm-hmm. Och sen kan man ju göra vad man vill. Det här tänkte jag sen lite vatten och. Jättefint kommer det. Ja, men det löser vi. Ja. Det är ju gult nu så det kommer ju i kabeleken. Ja. Vill du prova? Det går bra. Okej. Okay. Det här var ju fantastiskt. Ja. Men hur lång tid tar det att göra sådär där för dig? Nej, det gör jag på en kväll. På en kväll, ja. Hela, alla tre, ja? Ja, alltså, ja. Då sitter jag ganska länge. Men det är typ en blomma per timme eller för två, ja. Något sånt, ja. Okej, okay, men då går det. Ja, här är Monica. Ja, man måste nog ta brillorna, eller? Man måste bara se till att den här är rak. Jag brukar hålla bara där. Mm. Vad man vill ha. Och så ska man göra själva blomman också med den. Ja, men man tovar först ner ett tag. Och så alldeles rakt måste man ha, annars går nålen av. Jaha. Mm, den kan gå av ganska så att. Ja, det är jätteroligt att hålla på. Jag har gjort en kappa, en svart kappa som jag har tovat på. Och det blev bara jättesnyggt. Nu håller jag på en röd. Mm. Och så har jag gjort keramikknappar också. Till där, lite stora knappar. Mm. Det är så kul liksom med lite eget. Verkligen, det är en helt annan sak. Mm. Ja, ja, visst är det. Och sen är det så roligt när man ger bort också. Och uppskattas. Ja, verkligen. Det är nog bäst att de är sådär runda. Ja, det är också fint. Man kan göra precis. Ja. Jag har gjort lite olika. Där har jag bara gjort runda. Ja. Jag tog med lite grann bara nu. Vad vi hade gjort här. Sen har vi gjort på västar och. Ja. Ska du sätta någonting i mitten också? Ja, jag satte lite grönt, men man kan ju sätta svart. Då ja, vilka färger som man tycker är brunt. Är det vitt? Ja. Vad blir det vitt? Vitt vet jag inte. Jo. Det går ju så himla lite. Ja, precis. Men nu är det lite. Sen beror det på om du ska göra någon. Ja, se vad du vill göra med den. Om du vill ha två. Jag gjorde fyra sådana små. Där. Göra, lära mig.
Lite mindre kanske. Är det en till? Ja. Jag skulle ta en mindre. Små, för det går ju ner ganska mycket också. Mm. Den kanske är lite stor. Ja, trevligt. Vad roligt. Ja, men hon hade allt klart. Jag började bara sätta mig. Ja, du behöver bara sitta igen. Det var lyxigt. Jag börjar, hej. Jag börjar på Kabbalika. Det är ju vår nu. Ja, just det. Så kommer det här gröna, sen kommer det bli blått. Mm. Och måste du ha en sån där, vad heter pippen som kommer där då? Stå. Mm. Som sitter vid vattnet på våren. Ja, vad heter den då? Han som sitter i bäcken i Umeå. Ja, just det. Vad heter den då? Stormstaren. Nej. Han heter Stormen något annat. Ja. Men gud! Är det åldern? Ja, det är det. Det här är det. Jag måste känna vad det var. Men vad heter Strömstar? Strömstar heter han, ja. Du ser att det kommer ner ganska mycket. Ja, visst. Mm. Det är det. Vad fint det är. Ja, man kan liksom, och sen tänkte jag lite blått då, med kanske lite lila. Lite här också är det ju, man ser det skimra med ljuset. Och, ja. Jag målar också, det är därför man ser det så. Det här var väl, var det, nej det här var målar. Monica alltså. Har gjort det. Jag letar som en idiot. Va? Jag har letat som en galning efter den här papperslappen. Ja. Innan jag kommer hem. Du får skära dig själv. Ja. Ja, ja. Jag trodde du hade gjort den för att du bara prickade på den. Ja, jag har gjort den. Jag har stickat. Jag har stickat. Och du sa det. Jag ska försöka göra en till min lilla snart. Ja, ja. Så ska hon få spets på. Ja, vi får börja hem. Ja. Så kan vi nog få till det där. Ja. Risken är att den kommer fram. Ja. Jag tror hur länge ska man ha den med mig duschen? Ja, det är tills det sitter ganska så väl. Mm. Ja, man kan ju jämföra på de två. Ja, ja. Jag säger jag hade den med mig torsdags. Ja. Jag letar som en dåre efter den. Ja. Det är så sant. Ja. Ja, vad härligt. Ja. Får man, blir man trött i armen? Nej, men jag tycker inte det. Alltså, jag sitter framför tvn. Det är jättefint alltså. Men sen får man ju lite inspiration när man har några stycken också. Ja, just det. Mm. Det blir det. Ja. Jag håller på med en röd kappa nu. Och så har jag gjort keramik. Ja. Oj. Den är inte fodrad. Nej. Nej, utan det är ju sån här som man vänder. Mm. Där ska jag göra någonting på. Och så har jag gjort keramiknappar lite större. Mm. Jag såg min... Du kanske vet vem det är, Anna Gustav som strider. Hon hade köpt någon kaffe i Trosa var det här strax före jul. Och det var ju då ett sånt här lite kraftigare sånt här material, hårdare. Och sen så var det då var det som fast balen ner så här på varje sida. Ja. Och här var det broderat på blomsterkringar och på varje sida. Ja. Det var ju jätte, men hon hade givet tror jag 6 000 för den. Ja. Jo. Ja, jag hittade kappan för 200 och sen så på. Oh, ja, ja. Då kan man ju hålla på och jacka. Ja, tycker jag. Nu har det här knipplats till lite. Nej, är man klipper ingenting. Nej, förlåt. Vad heter det här nu då? Du ska bara jobba på. Ja, och vill du inte ha den här så är det bara att göra sådär. Vad heter den här tekniken? Torrtuvning. Tuvning, just det. Ja. Mm. Tuvning. Ja. Den blev lite ojämn, men ja, jag ville ha jag det så. Ja, de är, jag har använt den här. Det är lite levande. Nu ska vara oregelbundet med sådär. Precis, den precis. Ja. Precis så. Och hur ska man göra med den här tror du? Jag hade tänkt mig ett litet dike.
Och så kommer det här gröna så och man sen kan börja det här blå då. Här. Kuva den här också. Ja, ja. Eller ska du forma den? Var det kableka? Man behöver inte snurra det eller något. Är det ditt hoppan som är på det stället? Nej. Så det är bara... Ja, det är bara... Men börja Tova så ser man sen. Vill du ha den sådär? Inte? Nej, alltså... När man tovar så ser man sen hur man ska lägga det. Mm-hmm. Det kommer efterhand. Mm. Ja, som man vill. Nej, men det är bättre att veta hur man gör först. Det är många. Det är inget som är fel och inget är... Vad är det något speciellt namn på den? Den når den sådär? Eller? Nej, det är med hullingar på. En tunnål ja, heter det. Hullingar ja. Som man har när man metar. Ja, så den är jättevass. Har du? Så de har ju det till skolorna också. Ja. Jag förstår inte att de vågar det när det är så. Nej, de kan ju sitta och sticka varandra. Ja. Jag tittade en video på Eskimoerna från 40-talet och där var det ju bara sälen de hade att äta, ingenting annat. Nej, ingenting annat. Och då hade även tvååringen en liten kniv, vass som gillett. De skulle skära då och äta rått kött. Inte rått, de gör ja, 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 de mår bara det, inget annat. Det fanns ju ingenting där annat. Men jag säger råttkött, det lät som råttor och sorkar. Så det är just det. Lite dike här och så kommer det lite plott här sen. Ja, vad härligt. Men du, nu var det i alla fall någon som kommer till imorgon. Ja, och jag hoppas att hon kommer imorgon. Ja. Vad? Bor hon granne med dig? Nej. Hon går samma, hon går på morgonen. Mm. Det är inte hon från Enfjärden som är 90 år. Ja, det brukar jag vara. Nej. Jag brukar vara bra på vad som helst. Ja, du ligger för henne. Ja, det är jag. Ligger för henne. Ja. Men, sen kan man ju liksom, när man har fått fast det så kan man ju... Ja, det är ju nästan fast redan, ja. Och, ska, och går det loss så det är bara... Ja, man ska ju göra det så det sitter. Men sen, du var ju igen. Sen när den är klar och man tar av det så brukar jag ta lite... Ja, man kan ta såpa och lite tvål bara. Vi ska ju till Kamboj som gjorde sånt där. Vi fick ju göra några halsband. Ja, de där. Men hördu, jag har en grej här. Hur gör man sånt här? Har man en... Vad provar de på? Jo, men har du sån här... Ser du här? Wow. Ja, de är ju bara... Det är tur också. Ja, ja det är, man kan ju göra på T-sil och sånt där kan man ha den. Det är ju kickkastig. Men alltså, om du har, vad heter det? Bubbelplast. För hon verkar ha annat. Tänker på sådant som ligger mellan frukt och grönt. Hon tog det här också. Ja, hon har det. Hon tog det från början till slut. Ja. Men annars kan man ha bubbelplast om man vill ha den lite tjock i huvudet och så. Mm. Ja, för de gör ju så ont. Ja. Men jag frågar om man inte får ont i armen när man sitter så här hela tiden. Ja, man får ju ta den andra. Ja, och sen är det ju, det blir kanske en vanesak för själva. Nej, men alltså man sitter liksom så här bara. Det är så, ja. Man måste kanske... Ja, men jag tänkte på när du sitter och målar också så där hela tiden. Jag håller på att måla kinesiskt nu. Där är det intressant. Jag har fått en grej som jag ska göra. Kul! Ja, jag tycker det är så för dig där. Ser du det? Ja. Du märker att det är lite skillnad på den då. Oh ja, verkligen stor skillnad. Ja. Men den här är finare. Kolla vad snyggt! Ja, men det kan man ju göra då om man vill ha en till. Så gör man en liten... Ja. Nej, det behövs inte. Det är snyggare så. Väldigt snygg, men den kommer bli annorlunda sen. Ja, jo, det blir det. Men då kanske ska lämna den. Här har jag ju gjort dubbla. Ja, just det. Det måste ju sovas fast, annars så
så fäster det liksom inte. Ja, de här är tjockisar, ja. Det här har jag använt jättemycket. Wow! Fint. Jag har haft den hur mycket som helst. Så det har du inte gjort någon tavla? Nej, Marita har gjort. Har du gjort en tavla, Marita? Jag målar ju. Wow! Olja, farell och porslin. Mm. Och tovar och stickar. Jag har stickat 12 tröjor. Wow! Din familj är... restgarner. Alla är... Nej, men jag har ju ensam. Är du det? Ja. Men då får du ju sälja det, ja. Då blir du snart rik. Nej, det blir man inte. Det tar sån tid. Det där gjorde jag faktiskt till mitt ena barnbarn. Hon ska ha den och ha lite skor i när hon går bort. En vit för skor? Ja, men ja, det är ingenting med mormor att göra. Oj, oj, oj. Hon är det gyllene skor, eller? Nej, det är ballettskor. Ja, för balettskor. Hon ska uppträda på operan, så då skulle hon ha något. Det förstår jag. Jag ville också vara ballerina. Jag har först storlek balettskor hemma. Ja, hon är jätteduktig den här lilla tjejen. Hon är bara... Och så går hon och spelar ishockey först och sen går hon till sin palett. Jag ska bara lämna den här väskan här hos dig. Vill du ha någonting så du... Får jag prova på hemma? Nej, men jag har ingen nåla. Nej, du har ingen nåla. Vi har inte så mycket nåla här. Vi börjar imorgon. Men kan man köpa den någonstans? Ja? Jag ska få handduk. Handduk? Ja. Ja, det är... Det finns i Farsta också, men jag undrar om de har det. Det är nog inne i stan som de har dem. Du vill synd att de har stängt den här. Ja, den här. Ja. När de hade det? Ja, det är ett år sedan minst. Helt ja, ja. Ja. Jag var där. Jag tyckte också att jag var där nyligen, men det var inte det. Nej, men det är väldigt roligt om man gör, om man har någon väst eller vad man gör. Man kanske har ett liv. Ja, det är så. Det är lite mitt i hagen här. Jag jobbar på dator. Ja. Och det här, precis som hon pratar om, att det här rörelsen. Ja, det är inte det jag vill göra. Nej, men nu, man gör första gången, men sen när man blir liksom, så gör man ju det. Det är bara, då gör man det lugnt, man sitter på TV och så gör man det. Sen lutar man kanske. Ja, då har man. Det måste man här. Man kan använda vad som helst. Men vi har kurs jag kommer här behöva varje, och de kostar ju bara 150 kronor för tre gånger. Mm. Alltså materialet. Men det brukar inte vara så mycket. Det är ju inte så mycket material som går åt. Nej. Och har man då lite själv något... Det är ju väldigt lite material det går åt. Ja, det gör det. Men det är ju det är dyrt med marinvård också. Så att, men det blir ju inte dyrt när man använder så lite. För jag håller ju på med urfolks. Vi har urfolksförening. Ja. Men man gjorde ju mycket tovad ull förr i tiden också, men mormor gjorde det. Och det här är ullarna? Ja. Men jag har gjort det på den här ullen. Men det var inte ull. Nej, det är bara... Precis. Ja, man kan ta liksom. Och det sitter på den också? Ja.
Ah, den här är ju tvättad. Mm. Den har jag ju haft som aftonväska hur många gånger som helst. Ja, lite gamla bara grejer med mig. Man får se det gamla. Man kan ju ta silver och vad man hittar. Ja, du. Det här är ju helt fantastiskt det här. Ja, de är väldigt vackra faktiskt. Mm. Den gjorde jag stora fjärilar också. Man kan ju ha det här. Ja. Eller vad säger du? Ja. Det kan man ju se att man kan göra som. Det gör man i en tesil. Ja, du sa det. Ja. För det tror jag Kikon har haft kurs på här. Har du haft kurs här? Nej. Jo, bara på det här. Ja, ja. Ja just det. Nej, för jag har ju målning i Tungvista. Men du kanske inte ska ha det där. Har du kyrkan? Ja. Det har jag. Mm. Porslin och sen har jag haft akvarell. Men nu är det. Ja, det är så många som har gått bort. Ja, jag förstår det. Mm. Ja, det har varit tung vinter. Så att det, ja, det är synd faktiskt. Vi hade ett par som var jätteduktiga. Men får ni ett erbjudande att underbygga i skolorna så där lite grann då och då? Jag har ju gjort det, jag är snart 80 år. Okay. Jag kan inte det som jag tycker att det räcker. Det är 79. Jag tycker liksom att nu får det vara. Det finns inte för dig inte. Nej. Men jag har haft ett bra liv. Jag tycker det är roligt att jobba och så. Så jag har gärna det. Va? Men i skolan vill jag inte jobba med mina öron skull. Det är otroligt, ja. Ja, men så bra. Tror jag inte i alla fall. Mm. För jag tror att de där slöjdlärarna och hemundervisningslärarna. Kanske gör också sånt, ja. Jag tror inte. Så man måste ju fånga intresset också. Barnen när man gör någonting liksom. Ja, vi sitter och tyckte det var fint. Jag är väldigt glad för det här. Och jag synd att jag inte har med, men jag hade en jacka ute och sen hade jag en väst. Mm. Jag har gjort lite olika mönster på. Men vad heter du? Viveka, så var det. Ekborg? Ekholm. Ekholm. Mm. Ja. Ekholm, det är en hel holm med ekar alltså. Ja. Jag har en ek på tomten. Ja, vad fint. Ja. Jag brukar säga det. Vi försöker ju att få de där ekarna som finns här i Haninge. Många av de flesta egentligen håller på att växa in i skogarna. Det är ingen som vårdar. Nej. Jag har haft för mycket granar runt min, så den är inte vacker alls. Den går ju liksom så här. Mm. Det är jättesynd. Men nu hoppas jag att när jag tar bort 3 stycken stora granar så hoppas jag att den kommer. Så granarna växer ju för fort. Ja, det har han inte tänkt på när han planterade den för 40 år sedan. Har du fått? Ja, det räcker ju. Det är så här. Det är fint. Det är Jag har ställt upp oss. Våra mycket övriga med rota.
Det här är garn, ja. Vad roligt att du kom, Raja. Gör det. Jag har en sån där jättestor virkad dukrund. Ja. Som jag köpte 3 år sedan. Och nu hämtar jag den från... Den hade hamnat i stallet. Och så har musen kramsat... Jag måste reparera den. Ja. Men jag behöver en vanlig tråd där som jag ska virka med. Vilken färg är den? Vit. Vit? Ja, vanlig sådär tråd. Jaha. Ja, bomullstråd. Du vill inte ha det här. Mm-hmm. För det är ju lite starkare. Kanske det. Ja, det skulle nog kunna funka. Den var lite tunnare. Den är lite för tjock. Är den för tjock? Mm. Det här då? Är det... Ja, men det här är ännu tjockare. Men det, mm. Ja. För det här är ännu... Det var vanligt. Sån där bomullstråd. Ja. Men det är kanske därför också som musen hade så lätt att tugga sönder den. Du kanske skulle laga med det här. Ja, till och med kanske. Jag ska fundera. Här har de börjat något. Ulligt. Ja.
Jag vill fram den igen. Eller inte han, men Marita gjorde en jättefin tavla sist. Jag har redan provat. Vill du prova? Så, ja. Nej, men det är för spännande att se hantverket. Du ska hålla så här. Alltså, så man håller på. Det ska vara den. För det är så lätt att den går av och sen måste det vara rakt. Okej. Vad har du under då? Det är det någon ställning eller något? Den ena boken finns ju i alla fall. Den ena den som var med. Alla de här i slotten har jag sett. Ja, men passar inte den där i? Nej. Men hur kastar ullen i tyget då? Det är alltid väldigt bra. Det tror jag att det är. Ja, och sen efteråt så tycker jag att det är lite vanske igen. Ja, de är riktigt bra. Ja. Ja. Aha. Ja, jag kan börja måla om du vill. Ska du måla på dem alltså? Alltså jag tog bara med dem där. För man kan ju göra som en liten skylt av det. Är det såna där du gör? Ja, också. Jag gör lite av varje. Oftast så målar jag typ såna här blommor. Ja, det där är en sån där. Wow. Så där brukar jag måla mycket. Du ser, det är som på den. Det är den stilen. Det är gammaldags stil, ja. Ja, det är lite kurbitsstil. Kurbits. Kurbits. Ja, det heter kurbits. Och vilket år att vilken epok hör det till? Nej, det där är sånt som jag låter folk öva på. Men där ser vi en kurbitsväxt. Jaha. Det är, när de målade förr så gjorde de en utfyllnad på en tavla. Då målade de en sån här kurbitsväxt bredvid. Jaha. Mm. Och då du slänger bara... Det är flera färger du tar, ja då? Ja, i den där, ja. Pensel. Här har jag målat en liten bagga. Wow. Gud vad härligt. Vad är det som händer här då? Jo, jag målar men jag har inte börjat ännu för det var ingen som skulle gå in och titta. Ja. Jag ska sätta igång men ni kan gå och fika så har jag på igång sen. Ja. Och vilka färger är det? Är det akryl eller? Ja. Då går det att tvätta av dem också. Nej. Nej. Inte. Jag... Om du skyndar dig på. Ja, just det. Nej, de går inte att tvätta av så. Nej. Men jag brukar lacka över så att... Ja, där har jag lackat över. Okej. Bara för att man ska kunna torka av. Och, för det, om man inte gör det så slits det ju så småningom. Och det här är till tuggning? Potatis. Ja, eller kaka. Okej, ja. Jag tänkte att jag skulle börja prova med den. Nej, den är för trubbig. Den är för trubbig. Just det. Nu är du här Gunnar, nu ska vi snart börja. Ja, men jag kan inte sticka runt. Nu ska vi titta nu när hon... Ja, jag skulle ju försöka torka av mig. Jag måste ju ta vid. Jag tog inte med... Jag tar sådana här glasspinnar och tar färgen med. Jag tog inte med mig det. Är det här någon rea variant? Jag tar och kastar åt den. Men du skulle kunna ta hit, det är färg där. Ja. Ja, du skulle kunna ta hit en kassa som man kan slänga. Eller papperskorg. Ja, papperskorg. Ja. Kostar det här bara 50 spänn? Det kan inte stämma. Nej, kan det vara sockan eller något? Kan du titta, för jag har färg på mig. Händer någon mer prislapp under där? Ja, jag har provat på en. 150 plus 50. Ja, 200 plus 50. Ja. Det stämmer den där. Tack så rysligt mycket. Nu ska vi lära oss. Ja, vi ska ha lite vitt också. Börja med blommorna.
Det är inte riktigt vit, men det gör inget. Nej, jag har färgat. Sen tog jag med mig såna här bitar. Alltså det här är ju inget speciellt. Men det kan man göra som en liten skylt eller en liten tavla. Ja. Det är på. Ja, det kan man göra. Skulle man bara lägga färg på så blir det en dubbeltavla. Ja, men ibland så har jag ju så här med modern konst. Det börjar jag göra. Ja, så blir det en tavla. Har du ärvt lite efter Magnusson? Jag är inte släkt med honom. Nej, jag vet inte. Det poängterar Nilas igår när han var fink. Ja, det poängterar jag varje gång. Ja. Jag skulle inte vilja vara släkt med honom. Jag kom bara att flytta. Jag vet inte om han... Hur länge levde han? Det var 75. 85. Nej, 85 dog han. Lackar du dem där först? Eller? Nej, det här, ja, nej, det här är jag målat med vanlig färg. Det var ju länge sedan, du ser ju. Men det gör ingenting. Men jag bara ska visa så. Så skulle du åt massa penslar då? Ja, gud vad penslar. Men man måste ju vara halvvägs konstnär för att få till det alltså. Men på frihand, Sån där plus kan jag göra. Kan du göra det? Alla kan måla. Jaha. Ja. Hur ser du ut sen? Jo, men med lite träning bara. Ja, det är så där det blir. Jag måste ju veta. Ja, nu hon har burit så åt de där stolarna som mina barnbarn har nu vet. Hon är inte darrig på handen. Nej, det kan man ju inte vara, hörru, Marita. Man kan vara det innan, men när man sätter ner handen då slutar man att darra. Det är ju jävla konstigt. Det är ju tur det då. Ja. Det är sådär det gör så att det blir... Fast jag brukar ju aldrig sitta och hålla i grejen så här utan den brukar ligga på bordet. Du vet inte vad det är. Ja, det här. Bara att få till de där grejerna, det skulle jag ju aldrig få. Om du målar så finns det inte klokt åt det. Så gör vi en liten flärp där också. Titta. Åh, vad fint! Ja, det är helt otroligt alltså. Så långt kan jag. Ja, en rund ring. Men sen när man ska göra... Men det är det här man får träna på. Ja, det förstår jag. För att det blir blandat färg. Ja, det spelar ingen roll. Men just man får träna på svängen först utan att ha blandat färg. Jag har ju följt att gå ritat i nolla. Med kulspetspärg. Jag gör ju bara sträckgubbar igen. Jag kan. Men sen är liksom när man tittar då på de där stolarna och det där som du har målat ungarna. Och då tänker man, vad har du för mall att gå efter? Men det är ingen mall här inte. Va? Bara om jag har såna här figurer, att folk vill ha figurer. Då måste jag måla konturer, för det kan inte jag. Men bara det här att lära sig de här blommorna alltså. Man får göra en ny klubb. Nu ser ni att ni är olika stora. Men sen när man sätter dit blad och allting, då tänker jag inte på det. Men jag menar, det är väl det som är det fina i hela allt, tycker jag. Det är som i levande naturen. Ja, jag menar det. Det... Ja, en del blommor är ju lite större än de andra. Ja, visst. Vad gör det? Den här vart den ju jättestor. Nej, men det spelar väl ingen roll. Det är de ju ute med. Det är ju hantverk. Ja, verkligen. Alltså, helt... Det ska inte vara exakt lika. Nej. Så nu när jag har gjort den här, då tar ni en varsin sån här och så målar ni blommor på. Aldrig, ni kan försöka. Det gör ingenting om de blir förstörda. Ja, men jag gör det. Ja, det är bra. Jag ska bara ta ett glas vatten. Ja, det är glas till. För det var en liten pergokattplats runt det där. Det är jättegammal klockan. Och då fick jag för mig, gud, du ska baka in klockan i de där stenarna. Klockan, den går lite grann. Jag köpte en hemlig och den får fortfarande skruva. Går den då? Ja, en stund. Ja, den går ett par timmar. Ja. Den där har jag inte gjort. Det är lite gruppigt på den. Vad använder du det? Visst var det inte kokt vatten? Kokt vatten? Ja, jag är inte. Här. Man får fylla på med det. Ja, sitter de fast de där? Jag får prata med någon. Det är vad fint.
Vad har du för dräkt? Ja, det kan du känna på. Jo, men var kommer den ifrån? Den är från Lettland. Jaha, det är det. Ja. Jag har också så det här var därför jag frågade. Min fiken då. Ja. Men det är mycket jobb att väva en sån. Mm. Ja, jag har köpt färdigt material. Tre olika sådana. Det är inte illa. Jag har sytt dem. Mm. Nej, jag har ju beställt två stycken som är likadana, men den ena har inte sytt. Mm. Det var det första jag började med. Men den var så kort i kjolet så jag ville ha en lite längre. Mm. Jag hade faktiskt förhoppning att man skulle väva upp den här. Men jag har ångrat mig nu. Jättesnyggt. Ja. Mm. Mm. Ja. Vanligt. Mm. Så du ska göra ett armband till dig också? Ja, ja. Jag ska göra ett armband, ja. Men det pilliga är sen att sy det till ett armband, va? Man inte det är lite pilligt? Fästet först. Virkar man det här? Först syr man på här, snor. Först syr man här. Ja. Det är bara för det. Vad är det för tråd? Jag har gjort det en gång. Genomskinlig tråd tror jag. Och ja, skinnål, va? Mm, för den ska ju inte synas så mycket. Nej, det... så. Och sen alltså viker man, hur sitter den fast när man sitter? Det är det pillskinnet, ja, ja. Ja, det var det jag tänkte. Ja, lite. Ja men tänder på något. Ja. Så har man. På skinnet ska man ju bara liksom. Ja. Ja, du fäster. Men jag tror jag hade det för när jag skulle se fast mig, för jag kunde inte. Jag kunde inte komma igenom. Nej, men jag hade nog blandat lite hårt till så det fanns liksom. Det är fint. Det är fint. Ja. Gör hål i tiden så stoppar vi inte. Hur många år och hur många år? Ja, när börjar 91 börja? 91? Ja. Fasiken. Då kan du. 2001, 2001. Herregud, det är ju 27 år sedan. Ja. Ja, om 27 år så kanske vi också kan det där. Nej, vi är för gamla. Det är grönt. Vi är för grönt för att se det här känns. Ja, kan du få? Ja, ja. Jo, men det är jättelite. Och när jag använder grönt, då brukar jag ju ha gult i också. Men det är inte det jag betalar med mig. Då brukar jag ha både vitt och gult. Så nu kanske det blir lite tråkigt det här. Mm. Är det en sån du ska prova? Mm. Lägg fram det så. Ja. Uppe. Ja, men jag menar det. Ja. Ja, men vill du prova den så kan du få ett sånt här overheadpapper att lägga över. Nej, jag behöver ingen overhead. Jag vill köra på. Själv bara. Jaha, ja. Som du gör. Ja. Mm. Du kanske har målat. Mm. Jag har ju gått konstlinje. Ja. Men det var 30 år sedan. Men hör du får ta den här stolen och sätta dig på. Vi tar bort de här böckerna. Jag kan ta. Jag lägger dem på vatten. Det känns som en riktig sån där utmaning. Ja. Duger man än? Kommer det hända? Har man chansen också att prova så är det ju bara bra. Och då brukar jag ta så och så tar jag gult på andra sidan. Ja. Ja. Jag skulle inte kunna. Nej, men jag tänkte det att jag behöver inte. Jag skulle vilja ha att det ligger. Ja, det är bättre att ha det ligga på bordet. Det är det. Ja. Mm. Jag ska gå så här också. Det, men alltså det är så helt otroligt fint. Ja, det är det jag gjorde, men det ligger inte riktigt. Det ligger inte, men jag gjorde det. Det är jätteroligt att göra då. Hon har varit pinna. Då får vi titta. Jag har några som, ett par som jag har målat blått på. Ja, det tar. Så här. Det kan, ja, men den är dålig. Den är inte slipad en gång. Men det blir bra på den här också, eller? Ja, visst. Jag ska börja hitta något som jag har inte så många. Här, precis. Där? Ja. Så. Och då får du kanske använda samma
kakelplatta som jag har här. Vi kan... Ja, precis. Vi kan hjälpas åt. Somsas. Nu ska vi försöka tänka mig vad vi ska ha det och vilka i kakan. Det är duktigt. Man skulle kunna ha den till... Liksom det där och sitta på fri hand alltså. Bara det tycker jag är... Jag undrar alla som kan måla. Ja, det är... Att man inte kan för... Men jag ska få brillor. Men nu förstod jag att jag behöver brillor. Det var inte så 30 år sedan. Nej, plötsligt. Nu måste jag ha brillor plötsligt. Ja. Annars kanske det inte blir bra. Ja, jag har den där ljusstaken på landet och eld och sånt där på. Jag pratade med dig förut en gång. Kan jag be dig om det där mönstret? Den? Ja. Det är lite trångt här. Det ser jag. Jag är snart klar med här. Jag kanske tar flera och får lite inspiration. Ja, jag har ju med det här också. Har du fika då? Har du? Ja, jag har fika. Ja, jag har inte fikat där. Ja, de här knopparna är jättefina. Jag gjorde det innan alla kom. Ja, ja. Det är så här kurbit. Ja, du ser jättemycket utanför. Jag bara det här. Jag brukar göra en sån här grej också. Oj, nu var det där lite. För du har det inte på bordet. Nej, precis. Nej, det ska vara såna här tunna. Så. Mm. Wow, jättefint, ja. Mm. Bara komma på hur man ska måla. Ja. Målar du liksom alltid så där bara spontant eller har du någon mallar du går efter? Alltså ibland har jag bilder som ja. Liksom målar av eller? Ja. Eller man får idéer i alla fall. Mm. Men jag tittar alltså, jag är inne på det här men jag vet inte, man fastnar för vissa saker. Jag tittar på den här talang. Ja. Det var ungdomar som dansade. Jaha. De kallade sig kurbis. Jaha. Ja, då tänker du, det är något helt annat. Ja, var de från Dalarna ja, eller? Ja, de var där. Och då frågade han mig, jag vet inte vem det var som frågade vad de heter mer. Jo, men vi är från Dalarna, vi har kurbis. Ja. Det har ju liksom, det försvann ju ett tag och sen har det poppat upp igen. Men där uppe är det ju poppigt så ja, ja, precis. Det är därför jag åker dit. Ja, jag förstår det. För där, det där har ju, för jag vet, Connys mamma gick med en sån där korps upp i Dalarna och när hon var uppe i Ryssland där så gjorde hon. Jag tänkte på att det är inte så vanligt. Nej, inte där heller, tack. Okej, ja, nu ska jag försöka.
Nej, det är några som går på träningen där jag går. Och de har mönster på sina träningsbyxor. Ja, det är snyggt. Det är inte illa. Nej, så vill jag också. Men då sa de det att de hade köpt dem på nätet, men de var slut. Men kan man måla på kläder med? Ja, det kan man. Med textilfärg. Men de var ju inte målade, det var ju något tryckt. Ja, ja. Ja. Jag tänkte det måste vara svårare. Ta den där stolen där och bredvid som du behöver och lägga på. Men vänta, vi kan ta. Jo, så vi ju bara på nålbindning. Börjar bli varmt. Varmt. Ja. Det här är ju och jag tycker det är varmt ändå. Tack, vad gulligt. Det finns det grejer. Är det den här man? Den är för tjock va? Nej, du får nog ta den tjocka. För jag har nog ingen annan. Den där är för smal. Den där är för smal. Trean. Har inte jag trean här? Nej, fyra. Vad är det? Här har du två. Hänger. Här har jag en trea. Om när? Nej, den är för smal. Din är smalare än den. Ja, men jag målar ju de här. Prickarna vet du. Just det. Ja, men det kan man också göra med en sån här lite tjockare. Det här ska man då... Om man är vad ska du ha för färg? Jag kör med dina, så som du gjorde. Eller jaha, vad har du med? Den blå menar du? Ja. Nej. Mörkblå har jag där. Nej, det blir bra så. Mm. Har du lite papper där jag kan prova först? Eller ska jag direkt på den där? Nej, alltså? Ja, men i den där har jag papper. Fick några kort utav en järn, men jag tyckte de är så små. Så... Mm. Jag tänkte bara för att kladda ett litet kladdepapper. Första prövningen. Ja. Det är en prövning. Första provet blir en prövning. Så, så. Är den för blöt nu kanske, penseln? Hade du... Nej. Nej, det är väl bra. Ska man ta varje gång en ny färg? Ja. Annars så blir det inget bra. Jag doppar ju lite i den vita också. Ja. Men det är som du sa, man måste få till den där svängen. Ja, det är den man måste öva på först och främst. Jo du. Men gud så fint. Anna, är du i köket? Va? Är du ute i köket? Nej, jag får hämta nyckeln. Undrar hur mycket kaffe det finns. Jag kommer tillbaka till det. Ja, gör det. Nej. Vet du ska inte ha för tjockt med... Det är så roligt att se hur du gör. Om du gör så här, drar av så där lite och sen doppar i den så blir det inte så... Nej, nu det är för mycket försökt, va? Ja, du får dra av lite. Så, så nu. Och nu? Sen lite dit. Annars blir det för tjockt och då blir det alldeles kladdigt. Det blir en blomma där. Det blir inte alls samma stukbrann. Men det kan det inte bli första gången. Nej, jag kan inte sånt där. Det är kul att se hur du gör. Ja. Jag var för många år sedan på Gustavsbergs porslinsfabrik. Jag tror jag kunde ha stått där hela dagen och tittat på när de målade porslinet. För det var ju bara ett 50 år. Ja, det är så lätt. Alltså Viveka och Linnea, de målar ju porslinsfabrik. Ja, i och med att man inte kan själv så... Fast jag tycker det är kul att se en andra målar också. Jag kan inte måla. Inte än. Mitt barnbarn var litet. Den yntar och skulle vi rita det. Jag kan ju få den här vanliga streckgubbar. Ja, det är samma här. Och så var det en gång så skulle vi... Ja, det var så roligt. Så för då ritade jag mig. Och kan man köra två blad med en? Eller måste man ta varje gång? Då skulle vi måla samma. Jag provar. Alltså ibland går det ibland inte. Det tar färgen till slut. Och någon som satt så det märker du. Ja, så... Hus kunde jag måla. Ja, det är också. Och så ett träd som var så här. Ja, precis. Och det kanske räcker att du doppar i den vita färgen bara andra gången.
Därför köpte jag såna här böcker som man fyller i. Ja, det är jätteskönt. Jag har suttit med i kopplat av. Ja, man ska gå på. Anders hade fått en diabetiker. Jag ska tala om för det står framme hemma. Gör du det? Ja. Jättekul. Du vet ju hur du... Jag har gått och köpt sina filterpennor. Ja, du vet ju hur det såg ut när du hade dina grejer. Isabel fick en sån... Så ser det ju ut hos mig fortfarande. Pennor och allt. Men nu sitter jag i garaget. Nu sitter jag i garaget. Pappan är väldigt duktig på att måla. Jag har tänkt så många gånger att jag måste leta reda på det. Måla, men... Ja, det är inte svårt. Nej, jag vet inte vem jag har gått. Jag vet inte riktigt gott det. Vi saknar inte målarbord. Ja, min man gjorde sådana här med... Nej, men jag har ju så målarbord. Ja, det är inte med den där som det här. Ja, den var ju jättefin. Ja. Det blir inte alls det var roligt alltså. Du är riktigt snipsig för 17. Nej, det är inte alls samma roliga. De är för långt från varandra. Ja, men det gör ju. Skulle ha gjort en sån här plupp i mitten först. Just det. Ja, det. Men jag gör det efteråt istället. Ja. I fria luften, vet du? Ja. Är du inte hemma? Nej. Hos Rigmor, menar jag? Nej. Har du pratat med henne något? Ja, nu är det ett tag sedan. Jag skickade upp lite äpple i höstas. Ja, jag funderar på hur det är med dem. Va? Jag funderar på hur det är med dem. Jo då, hon har nog fullt på, men... Gubben är väl lite... Men han håller ju på med sina tidningar, vet du? Han gör det på sig. Ja. Det blir ju bra. Jag tror det i alla fall. Jag har varit med i blommorna. Det blir ju någonting som liknar blommor i världen. Ja. Det är jättebra. Det gick inte ihop. Ja, men du, alla behöver inte måla likadant. Nej. Kattrotna. Har du pratat med Siv något? Va? Siv? Ja, det är nog ett tag sedan. Men hon bor ju nere i... Marieklöv. Nej. Nej. Jag var ju där. Ja, vad heter det förlåt? Ja, men det är skitsamma. Hon bor där nere på Sörmlandskusten. Det är första gången. Vad roligt! Men du är jätteduktig. Nej. Jag tänkte att jag skulle åka dit någon gång, men det blir ju en dag. Jag skulle nog ta halta med ditt. Jo, jag har ju gått konst. Hon kom ju där på en teatergrupp eller någonting. När jag var där på marknad. Då var det helt. Jätteroligt. Ja, det är ju där nere. Nej, ja, vad heter det? Det är hjärnan är tom. Jag har ju varit där många gånger på marknaden. Ja. Nu ska jag fixa en sån här, tror jag. Jag menar, man börjar ju bli snurrig. Ska... Nej, jag ska gå upp. Så, vad bra. Ja. Du ska göra en till nu. Då ska du sätta den här nästan. Men jag tror att jag ska göra en sån där klass. Ja. För de gör ju jag i sådär. Där har du dem, ja. Just det. Men jag gör tre blommor först. Okay. Men du behöver inte göra så. Jag ska göra också så. Ja. Men nu behöver jag en sån där. Men som du sa, jag behöver en. Den är bra. Menar du den med taxen? Eller vad menar du? Jag menar den andra också. Du har gjort två stycken. Men jag tror jag har gjort ännu fler. Ja. Ja, den här gröna... Ja, ja, olika. Ja, den. Ja, den tycker jag själv är fin. Ja. Den kan jag ha. Jo, men... Jag började hade färg på den där, så jag försöker bli av med den. Annars kan du torka på ett papper om du vill torka av. Mm.
Kingdomfärgen. Vad snår du var då? Ja, jag är väldigt ekonomisk av mig. Ja, men du kan få fingrar. Tänk om du får på västen. Kolla. Ja. Såja. Kärringen vet du, hon är för jäklig. Hon skulle ju ha välkommen här. Såja. Vad kärringen det var de här. Då är det inte Satsumas. Nej, de hette inte Satsumas. De hette Clementiner av något slag. Och det är helt brun den där början, ja. Ja. Sen gör man ju såna här prickar ut, vet du. Ja, precis. Man kan också göra såna här, man behöver inte göra prickar, man kan göra såna här kryss också. Man flärpar så här bara. Ja. Vad flärpar för något? Sånt här, då? Ja. Nej, men kommer du ihåg? Jo, men såna här. När vi gjorde de här knopparna, så här, så gjorde vi ju så här. Ja. Så, och sen så målade vi ut såna här spröt därifrån. Ja. Det går då. Jag ska bara sätta den där i väg. Det är nog lika bra det. Får inte ha färg på det. Ull alltså. Men du vet, det är en strykbreda. Du skulle ju egentligen ha ett förkläde framför dig. Ja, nej. Det här tål mycket. Jag tål mycket, men det är så dagom kul när färgen sitter där. Nej, hon skvätter inte. Ha? Hon skvätter inte. Nej, men om man får färg. Större färg på skepp än en svinhol. Om man får färg. Det är inte så. Men då måste man gå med en gång och tvätta det. Ja, det är vattenbaserat, va? Ja. Men alltså, om man inte går och tvättar på en gång, då fastnar det. Ja, du får inte torka, vet du. Det här är lax som jag har stängt. Ja. Det är de där, de är, de ska det vara så där. Ja, de ska vara så här prickiga. Det blir ju fint, ju. Ja, jätte. Det där kanske jag ska testa. Har du testat sånt här innan? Nej. Hon har ju gått med konst. Ja, men ändå. Har du testat att måla kurvis förut? Nej, men jag har ju... Du har gått utbildning. Ja. Pluggat. Jag är pedagog i konst. Mm. Ja, men det var 30 år sedan typ. Men du har aldrig fortsatt alltså och varit någon lärare? Jag håller på nu att göra konst av människors samhälle. Mm. Mm. Jättefint. För att rädda oss från bankirerna. Det är ju ännu viktigare. För att rädda er alla från kronofogden och sådär. Det är konstigt. Ja, det är konstigt. Nej, men Ann-Marie ville ju ha den här och ha som välkommen. Välkommen skjut. Ja, så du måste skriva välkommen på den också nu. Ja. Det är jättesöt. Det var alldeles tårgrön. Ja, det är inte lätt. Jag kommer tillbaka. Kasse där också, vad är den då? En papperskasse, hade du inte det? Jo, jag hade en rosa liten. Ja, så. Ska jag ta upp honom? Han är så jävla liten i alla fall så. Du vet, han var liten, va? Ja. Jag har inte vilka ögon, säger han. Vad är det här heter? Är det så här kurvis? Ja, det är typ, det här är ju lite avvart. Första gången. Det gör jag första gången. Det är oj, det är mallar. Ja, alltså det här är liksom hur man... Målar du på korgar och sånt också? Ja, det gör jag.
jag tänkte, ja, de kanske ligger där. Letar efter dem? Jag letar efter en kurdisk modell. Rosenmålen, finns det. Ja, men där i, finns det mycket som är påminner om Kurbis, så att det... Ja, men så här ser du en sån här Kurbis-växt. Jaha. Mm, det är sånt som man förr i tiden... Men ska man inte föra över det här på det man målar? Nej, det där målar man ju av, om man vill måla en sån. Om man vill måla det här mönstret på en korg, hur får man göra mönstret? Ja, men alltså det, man får göra det för hand och rita upp först. Ja, för hand. Ja. Hon tyckte hon skulle få den här av sina balettskor. Åh, bäst! Jag vill få den där, oj! Jag får den här rita med blomster. Jag målade på en pall igår till en som... Jaha. Jag tog kort på den. Ja. Och de ville bara ha på sidorna. Jaha, på en pall? Ja, ja. Ja, ville bara ha på sidorna. Ja, kan ni alltså grönt och grått? Ja, grönt och... Ja, grönt och rosa. Mm. Det finns en del som målar brevlådor också. Ja, det har jag gjort också. Hur går det när det börjar regna? Nej, men man får ju lacka på dem med sådana här våtlack. Men de håller inte i evigheter, ska jag säga. Sen målar jag ju såna här barnstolar också. Oj, nu snurrar den. Ja, just det. Ja, med lock så att de kan... Ja. Är det lock det här? Ja, ja. Ja. Ja, det har jag målat jättemånga till du på. Mm. Mm. Det har Gunnel två stycken. Ja. Wow. Det har mina barnbarns barn fått för sin som det stod. Mm. De är jättefina. Ja, mm. Där har du en med en riktig kurbits slinga på. Det var riktigt. Mm. Det verkar jättekul. Ja, det är kul. Vad var det där? Det är en blå sån där stol som du... Det är inte det. Nej, vilken färg hade hon? Marken har den där lite rosaktigt. Ja, just det. Och han har grön. Edvin ser den där lite olivgröna. Just det, just det. Så, nu ska jag tvätta av den och börja med grönt, eller? Ja. Du kan ta den här till grönt. Okej. Okay. Om du vill. Eftersom den redan den här går in i vattnet, eller? Ja. Annars torkar de. Mm. Sen är de förstörda. Mm. Där är Edvin. Ja, just det. Ja. Ja, just det. Han hade blomma på. Nej, men är inte det där Majkens? Är det Edvins? Jag har förmått han. Nej, det här är Majken. Ja, för han hade en kurbitsslinga. Ja, han har en kurbits. Men man måste börja från vilken? Från den eller den? Här är den. Ja, just det. Den här andra var ju några vi skulle bestämma för. Är det här någonting som man har på med förr i tiden? Alltså det här med kurbits, det har ju funnits sedan, ja, vad kan det vara? 1500-1600-talet. Va, så länge? Ja, och det fanns ju ute i hela Europa. Så jag trodde det bara var i Dalarna. Nej, utan det kallades för bondmåleri. Och det var ju lite olika ställen. Så i Tyskland hade de ju också. Och i Norge har de, fast där kallar de det för rosenmålning då. Ja, just det. Det är det stora i. Ja, det är i morgon också. Nej, imorgon ska vi. Men det var ju såna här som gick runt i gårdarna och målade. Ja. Gårdamålare kallar man dem ju för. Målade på stora skåp också. Ja, och måla på väggar. Väggar, ja, just det. Ja. Det har jag sett när vi var i Helsingland. Ja, just det. Det är mycket där. Ja. Mm. Men är det på rätt plats så är det himla snyggt alltså. Ja. Och det är så kul att det finns bevarat på en del ställen. Ja. Verkligen. Mm.
Om det inte blir utsatt för mycket skuld. Nej, precis. Ska vi gå en kurs? Men det är ju oftast mörkt i de där husen. Ja. Ja. Kolla, vad, hon målar ju jättefint här. Nej. Jo. Det är alltså roliga som dina. Men de kommer ju vara roliga när jag kommer hem. Jag tycker att de var jättefina. Jag är förvånad. Det är jättefint alltså. Ja. Ja, du förstår det. Nej, det är nog... där törs inte. Då får vi sitta en skrubb för oss själva om man ska försöka med det där. Nej, men nej. Men ta pappret. Det är bara att klöta på. Det är bara att klöta på. Du vet, Linnea, Gunnel, vi tre har gått kurs tillsammans. Jag förstår det. Uppe i Grövelsjön. Nej, vi börjar ju här nere. Var du med här också? Ja, var du i Grövelsjön sen? Ja, jag gick för, vad heter hon? Inte Rigmor. Gick jag för. Vem var det som hade... Jaha, nu är jag Kerstin. Ja. Ja. Så jag... Det var väl bara ett par gånger och sen tyckte jag att nej, det var jag kunde lite... mer än vad hon kunde. Ja, nej, hon var ju... Var läraren dålig? Ja, men alltså hon... Då kan man inte vara lärare. Om man jämför med... Jo, man kan. Man kan. Ja. Man sätter igång människor. Ja. Det är jätteviktigt, ja, även om de inte är bra, är eller hur? Testa i alla fall, säger man. Nej, men alltså det är inte roligt. Hon lärde sig men... gången innan och sen ja, så hade hon nej, det var inte bra. Det var inte så bra. Men jag har hört att ifall man vill lära något, så det fortaste är att bli lärare i det. Ja. Om man själv vill lära någonting. Ja. Så måste man bara fördjupa sig. Vi fick ju inte måla något vettigt då. Utan vi fick ju bara sitta och träna. Ja. Nej, och jag kan inte göra det. Jag måste kunna använda grejerna. Ja. Och när vi sen Rigmor, den första gången vi målade för henne, fick vi måla en tavla. Ja, och den var det är lite nära. Det heter kursen. Nej, min är så. Ja, nej, men min första, den är så här. Nej, men det var kursmålen. Ja, på en tavla. Ja. Det var en helg. Och så visade hon oss, jag tror jag har någon bild på den faktiskt. Så visade hon oss en bild, så här ska ni måla när den här helgen är slut. Och den, du sa vi. Men visst, man skulle ju måla en tavla ja. När man var där. Ja. Och det var ju säckväv. Ja, och så skulle man limma det först med tapetlim. Ja. Skulle du rama sidan också då? Ja. Skulle du rama sidan? Nej, det är ingen bra rama. Ja, man måste ju spänna upp det på en ram. Ja, på en spännram. Ja, på en spännram och spänner upp det på. Jag ska se. Jag gjorde kyrkan när jag gifte mig och sen så gjorde jag mitt hus. Ja, just det. Jag gjorde ju Västerhaning i kyrkan. Måla då. Om de målar huset så sitter hon för hennes öppna spis. Jaha, ja, just det. Och den andra sitter i trapphuset. Ja. Jo, Villa Vårbäcken. Det här är inte riktigt så fint. Jo då. En på att förtjäna. Ja. Nej, jag tycker inte heller. Titta på baksidan så ser man ju det. Jag känner det här. Men är det lipp? Det ser inte ut så. Jag vet inte vad det är för sorts får det där. Man är ju van vid det där lite krulliga. Ja, just det. Jag tittade också på den där med samma och kom till det där. Kan inte vara riktigt får. Nej, det är konstigt. Det måste vara väldigt fint. Jag vet inte vad det är för sorts får. Det är från Vönland. Ja, men vad är det för sorts får? Det är ju inte sådana här som är lockiga i alla fall. Det kan vara så här mohair får. Men nu är det mohair. Ja. Nej, men det är ju kortklippt. Men när man gjorde syn och skatt. När man hade de där... Titta, du kan ju inte bli jättebra. Men för första gången är det nog okej. Det säger ni, men jag har inte provat. Vi gjorde pälsar av det i alla fall. Nej, du. Det är ju skinn. Det luras inte. Nej. Det är skönt att sitta. Ja, precis. Skinnspill i sånt här. Ja, det där är man ju van vid att det ska se ut sådär. Och jag sitter och kammar och grejer. Det är lite fint. Ja, det är ju någon ny som jag har. Men om det finns antagligen så mycket olika ras på också nu för tiden. Jag tror så att det var en sån stund. Ja, då. Stickar. Ja, så stickar. Och så ser man att de ser vanliga ut om det. Var det kopp om den? Nej, det här är kroppen. Ja, det var kanske det. Det var kanske en champagnekorka. Det här är kroppenkorka. Och så stickar jag en liten lula sen. Ja, stickar jag här och sen så drar man upp.
näsan. Ja just det. Och sen sticker han näsan. Men säljer du dem sen eller? Ja, jag ska inte göra. Ja, det kan det vara kul. Är det där betydelse fortfarande? Nej. Muskö. Ja. Här är tavlan som jag gjorde, första tavlan. Oj, oj, oj. Nej, du skojar. Jo, nej. Men hur kan jag bli problem? Ja, men du. Hade du ju. Ja, vi hade ju en fröken som hjälpte oss också. Men alltså det, man... Sitter den på jädersplats hemma? Ja, den sitter jag den hemma. Vi ritar väl lite grann. Vad kan det vara? Ja, men det är bara lite. Ja. Och ser hur den ser ut. Den var ganska stor. Det är svårt att avgöra på en bild. 40 gånger... Ja, men vad mycket det var på den. Min är nog 50 gånger 60 eller någonting sånt. 60? Ja, de var ganska stora. Jag var med den här till 10 år sedan. Nej, det där är 91 jag gjorde den där. Jaha, men det är så datum. Jag har tagit kort på den. Ja, den var ju häftig. Ja. Märkligen. Det var ingen dåligt. Det var ett samhällsarbete det där. Men du, man var ju väldigt petig när man höll på med det. Ja, måste man vara. Ja, det ser ju ut som att jag får fortfarande. Ja, nej, men alltså här var... Nej, men man vet att man pratar för varandra. Den här kursen, den var för tre dagar. Alla gjorde tavlor. Jaha, ja, ja. Vi trodde ju det när vi började. Du gör det bra, eller? Ibland har jag gjort det, så att jag brukar ha med mig upp dit till Tällberg. Och sen redan. Ja, när du åker upp till Dalarna, ja, ja. Så där har jag sålt några tavlor faktiskt. Ja, det förstår jag. Ja, det är klart, det blir ju helt annat därför det där har väl alla människor sånt egentligen. Ja, just det. Åtminstone de som har riktiga rönder där. Och de som, nej, men sen är det ju sådana som tycker att Dalarna är så mycket, så jag köper så bra för det. Ja, korkarna slänger. Det är ju snyggt med tavla. Vad sa du? Snyggt med tavla. Ja, visst. Ja, om man har någonstans där den passar så. Ja, precis. Jaha. Och du vet aldrig två stycken som är lite lika heller. Nej. Hur gör du tomtarna sen då? Stickar du någonting och drar hår fram? Jag stickar kjol. Jaha. Kjolen här och så stickar luvan. Kjol gör tomt imorgon. Ja. Men du kan ju inte göra något annat än stickar. Nej, det behöver jag en annan. Va? Smalare pensel. Ja, då får du ta den här, för jag har ju ingen bra smal pensel. Det går att dra med den där, men ta den där. Du får torka av den lite. Dra av den lite, för det är för mycket vatten på. Ja, absolut. Men de är inte färdiga. Flera fot, så måste man ju se. Ja, så jag har redan börjat i jul. Ja. Mycket jul nu i år. 19. Ja. Men alltså, har du fårskinn till... skägg också, eller? Ja, det beror på. Jaha. Ingen, hon gör ju bara med fårskinn runt hela. Jaha. Men hon gör också såna här små. Ja, det är ju tack vare henne jag börjar göra. Jaha. Ja. Men jag stickar mina. Och så stickar jag i luvar och så blir långa. Långa. Hon gör sina med skinn bara. Jaha. Har ingen luva på sina då? Jo, men... Kroppen. Ja. Men alltså, jag har försökt att göra tomtar, men jag tycker inte de blir något bra. Jag gör ju lite större än de där. De... Ja, har jag för stomme då? Men vi gör de små. Nej, men alltså, vad har jag för stomme? Jag har tagit ibland sådana här tovarpappersrullar. Ja, jo, men de håller ju. Och sen har jag haft sådana här tre stommar, men det är inte heller bra. För det blir så stelt på något sätt. Må hitta på motivera. Jag ska försöka montera dem. Ja, just det. De är lite hårdare. De där. Ja, det stämmer. Gud vad du är duktig. Det är jättekul. Var det hon som skulle knyppla? Ja. Nej, som skulle tolka. Jaha, ja. Men då har vi fått två då, för hon... Ja, ja. Ja. Men hon kanske inte blir med. Knypplerskan, jo, det tror jag. Skrev hon bara upp henne på... Ja, ja, ja.
Gud vad roligt det här är. Ja. Det var så länge sedan jag hade tid med sånt. Ja. Nu förstår jag att jag har längtat efter lite sånt. Ja. Jo men det där är roligt att sitta med. Och det är väldigt tillfredsställande för man har resultatet också. Ja. För jag jobbar med sånt som man ser aldrig resultatet av det. Nej men det gjorde jag också för jag jobbade med löner förr. Eller hur? Ja, men då satt jag och målade på kvällar och helger. Det kan ju vara steg två. Först tvungar man in dem, sen blir det mer. Ja, det är det jag menar. Ja, ja. Ja. För då syns de bättre. Ja. Gärd, på hemsidan så står det att vi tänker på att vi bara är kvar året ut. Står det kvar? Ja. Var? Ja, det kommer jag inte ihåg vilken sida. För jag var inne och tittade in. Vänta, ska vi se. Vi har, det är så mycket sidor. Så. Vadå? Det är så mycket sidor som man kommer inte på. Jag ska se var det är någonstans så kan du ta bort det. Ta bort det, ja. För det var ju likadant. Hittar man något på Facebook så ska man gå in och visa. Så blablabla. Då har det försvunnit ner i botten. Nej, men på hemsidan. Det är så mycket sidor som man kommer inte ihåg. Så tänkte jag att jag ska köra ut varje sida för jag tänkte att jag ska ändra. Ja, jag la av efter ett tag. Det är ju så många sidor som man... Ja, det är lättare att se. Det kommer upp massa reklam varenda gång. Ja, det har du också gjort. Ja, det är nog nytt om man börjar. Ja, det är irriterande. Reklam om man har gjort. Jag skulle gå in och titta när den här toningskursen var. Det var då jag började titta runt lite. Ja. Man är mest inne på den här, jag vet inte om det är senaste nytt eller ja. Alltså det som händer. Ja. Och sen är min, den är så konstig för att jag skriver i ram, men när den kommer ut så står det huller om. Ja, det såg jag också. Det går inte att göra något. Nej. Vad kan det ha varit någonstans då? Det var ju längre ner här någonstans. Inte där. Det kanske är sista sidan då. Ja. Se till om det är något du undrar. Och sen helt plötsligt så hade jag Aftonbladet så var det borta. Jaha, så alltså, fick jag lägga in en nya. Nej, det var jag inte. Kolla in det här. Kan du... Varför står det inbjudan till fest för? Ja, det har inte jag skrivit. Det är något som... För det reagerade Lena på. Och det går inte att få bort. Ja, men det måste ju ligga som rubrik för den sidan. Ja, det går inte att få bort den. Jag har försökt. Ja, det är mystiskt med de där sidorna. Ja. Det är inte lätt. Nej. Den är lite underlig den där. Mm. Jag tänkte vad då fest? Ja, det är på två ställen. Ja. Det är en fest som tar aldrig slut. Ja. Och det är jag. Var det inte att få gå. Ska man ringa till dem? De är ju vanliga. Då förstår du inte. Jo, här. Mailadresser och bankkonton här. Ja. Och sen, obs, viktigt. Vi får vara kvar året ut, står det. Ja, men då ska jag gå in och ta bort det. Ja. Men vilken sida var det då? Nej, men då vet jag. Ja. Ska jag göra de här också gröna, tror du? Ja, det tycker jag nästan, för att de syns inte annars. Mm.
man kan ju ta i lite, en liten klickvitt sen efteråt. Mm. Mm. Det brukar jag göra om jag tycker det ser för grinigt ut. Mm. Ska jag spana på det här målandet? Mm. Ja, det är hon är så duktig. Ja, men alltså du kan ju... Ja, typ erfaren lite. Jag har övat tidigare på annat. Med penslarna. Jag målade den där och sen... Ja. Ja, så målade hon. Ja, det är jätteduktig. Ja, de skulle köra idag. Jag vet inte vilka man åker dit. Här är stickade grejer. Ja, det finns lite överallt. Alltså det är jättemycket fina stickade grejer, men man ska komma hem. Den där tycker jag är så fin, där tröjan som hänger på kortväggen där. Ja. Den tycker jag är snygg. Absolut. Den ser himmelsk ut. Ja. Nej men titta vad fint det blir. Ja, verkligen. Ja, det är bara orka. Ja. Måste du ha den där eller? Ja. Jag filmar du eller vad gör du? Jag har förlåt. Jag tänkte du skulle se. Det är bra. Allt är bra. Ja. Mm. Det här blir minnet för livet. Ja, visst. Men nu vi träffas med här eller? Men vad tycker du? De här ska också vara gröna. Ja, då tror jag att de måste. Det blir ju det svåraste va? Med skakande hand. Ja, man tar tunt med färg så det bara blir så att de inte blir så tjocka. Ja, det är randigt på en bambustol. Ja, det var en bambustol. Ja. Så, andas inte. Oj. Så. Vad säger hon? Pratar hon skit om mig eller? Ni är lika vackra i håret. Ja. Herregud, det är släkt. Ja, vet du, jag klippte mig för inte så himla länge sedan. Jag klippte mig för inte så länge sedan. Ska vi se hur långt hår jag hade? Men jag ledsnade. Tänkte, så där kan jag inte gå se ut. Men det blev för tjock. Det var så behändigt för man kunde sätta upp håret. Vi har den bilden då. Jag sa det till Barbro, du måste du ta kort på mitt hår. Vad sjutton är det? Nej, det är... Jag ska inte skaka. Men det är bra. Jag ska titta på tavlan. Ännu längre bort. Ännu längre bort. Jag har ju så mycket bilder så det var ju inte klokt. Nej, nej. Nu kom jag till början. Där har du sett Sylva och jag? Hä? Det är några år sedan. Ja. Den har jag lagt som min bild på. Ursäkta. Här, nej det där var... Det var när jag hade klippt mig. Jag ska se här.
Här. Jaha. Ja. Det är ju, jag tappar ju håret. Gör du? Ja, fan, det rinner jag om. Det är min lilla festman. Ja, vad är det? Är det en hund eller en katt? Eller? Jag tror inte du har skaffat någon ny kar i alla fall. Nej. Ja, där sitter jag med mitt knä. Oj, oj, oj. Vem är det då? Det är mitt barnbarns barn. Ja. Han är ett år där. Ja. Och jag är 80. Oj. Vad underbart. Vilken lycka. Ja. Det är lite kul. Men jag har också fått ett barnbarnsbarn. Jaha. Mm. Jag har tre. Jaha, nej, jag har bara en liten Elias. Nu blir jag ju två i den 24. Men vem är det som är... Jessica. Är det någon... det är inte något... Belle. Jaha. Vad fan? Fan, jag måste komma ut. Det var en skärmbild där. Gjorde man direkt på gamla... Jag ska se vad jag har. Jag hade ju massor. Tog man upp däcken kanske? Det är ju att man har letat. Man har letat. Jag var ju med i sig. Nej, gubben är död. Ja, vad är det för Kerstins pappa? Ja, just det. Men det var inte så länge sedan han dog. Nej. Nej. Han... Blev han 100? Nej, 99. Oj. Det här var för 99-årsdagen. Ja. Ja, är det någon som bor i det huset nu? Nej, jag håller på att tömma ut. Jaha. För han Hasse bor ju inte heller kvar. Eller han är ju död han med. Vem? Hasse heter han, va? Hennes brorsa. Som bodde, ja, som bodde i huset bredvid. Det är helt sant. Hennes brorsa? Ja, eller vad var han för släkt i henne? Jag trodde det var hennes brorsa. Ja, det var någon släkt i henne i alla fall. Jo, jo. Nej, nu försvann det. Vad hände nu? Omstört. Det är sig på något nytt. Oj, oj, oj. Jag är inne hos grannen. Hon skulle gifta sig. Men gud, vilken vacker tjej. Är de utlänningar eller? Turkar. Ja, jag såg att det var inte svenskt. Den dagen efter så såg det ut så här utanför mitt hus. Nej men gud. Kärgarna skurade mattorna, vet du. Nej men gud. De alla fyra skurade mattor. Hade de skitat ner så då? Det här är min brevlåda nämligen. Ja, ja. Nej, jag hittade min bra till. Men de var ju stått av. Nej, men vad är det med mig? Det här är Elias. Ett år och 80. Fantastiskt. Det är lite kul. Det är nästan motsatser. Ja. Så jag får aldrig fira min födelsedag längre. Nej, vill han åka samma dag? Alltså. Va? Är han född på din födelsedag? Ja, jaha. Jag frågade innan. När blir det då så? Men talar vi inte om för dig, farmor? Med häst och jag. Det då? Du får väl se så. Jag fick ju kort. När de tog utomhusbilden. Ja, ja. Det fick jag ju på sommaren. Ja. Men det går inte att se på dem. Nej, nej, men då. Så jag visste att hon skulle ha. Ja, så ja. Frågade jag henne om hon skulle ha. Ta inte om det för dig, farmor. Nej. Ja, verkligen. Ja, men jag tycker också att nu är det hem. Vad är klockan när man ser? Kvart över sju är hon då? Ja, det är sant. Ja. Tiden går när man är lycklig. Det går i alla fall fast man inte är lycklig. Just det. Jag såg lite också, va?
Ja, nu är det bara de vita topparna. Ja. Det får räcka. Och de där brukar jag annars göra bruna såna här prickar. Men nu hade jag inte det, så jag tog jag grönt eller röd? Nej, jag tog den röda. Just det. Ja, ah, just det. Toppa dem. Just ja, det. Men det behöver man. Du kan ta vitt där också. Nej, men det är fint att du sa det. Ja. Men det är på. Det är därför att du lyckas göra dem så vita. Ja, precis. Det kanske inte syns. Ja, mina är inte så. Men jag ska göra det faktiskt. Jag tycker att det är fint. För det, alltså fint. Det är ingen fara. För det är klassiker också, eller hur? Vadå? Är det din grej eller är det klassiker? Nej, alltså jag tar ju det jag har till hands. Det är din egen grej, ja? Ja, jag vet ju inte om andra gör så också, men jag gör så. Vi ska göra så på de som jag har vitast. Hej! De som har jag vitat, där ska jag göra så. Och så jag ska, de bruna ska jag göra vitt. Där ska du göra med vitt. Om du ska ha sådana. Det behöver du inte om du inte vill. Monica, har du skrivit upp nu hur många det har varit här? Ja, det är inte så många som ni tror. Nej. Jag har skrivit upp 12 stycken. Jaha. Mm. Men det har ju varit mycket prat. Så att det ja, är... och det, när man står många i en klunga, ja, så får man ju uppfattning att det är jättebra. Ja. Men det här var ju, ja, vad ska det bli för något? Det här kommer jag sätta på dörren när jag vill sova. Ja, vet alla. Nu kommer jag störa. Ja, det kan man behöver inte skriva. Alla kommer förstå. Ja. Gud vad varmt det här inne. Eller hur, det är jättevarmt. Jag tyckte det. Gud vad roligt. Jättekul. Och jag som trodde att ingen skulle vilja måla, det var ju jättekul. Jag hade så också en aha-upplevelse en gång på Jordbro bibliotek. Jag gick in och kollade böckerna. Så sitter där plötsligt en sån där konstnär som har kommit underhålla barnen. Men barnen finns inte. Och hon hade massa såna där virkade saker som man kunde sy med symaskin ihop och improvisera. Och där satt jag plötsligt och gjorde mig sådana där kragar och sådana där armspetsar, du vet, på gummi. Hon hade allt, gummi grejer. Det var roligt. Ja, jättekul. Och sen använde jag det. Jag använde det med mina... För jag är ju hednisk präst. Och jag använde det. Hednisk präst, vad innebär det? Det innebär att vi har kärleksordning. Vi håller blod 8 gånger om året. För Jordbro gravfält är ju största kultstället. Vikingas största kultplats. Ja, ja. Så vi håller på att återuppliva det. Ja. Och här finns ju den här kulturen kvar ändå. Ja, det här är kvarlevor av det. Ja. Att människor älskar ju
Och vi försöker också få pengar för att ni ska ha hur mycket pengar som helst för att lära ut det här. Ja. Men vi har egna urfolkspengar. Jaha. Och månadslön och så jag borde egentligen komma och berätta till er lite grann. Ja. Ifall vi kommer igång med det så kan ni bli rika äntligen. Ja. Så som ni förtjänar. Ja. Men jag tänkte det kan ligga kvar sådär. Så. Men vilken tid är det imorgon nu? 10. Ja, men jag tycker det är lagom tid. Ja, ja. Då hinner man att vakna. Och ja, absolut. Tidigare ska det inte vara. Men 10, vänta nu. Vi har ju träning imorgon. Hur går det då? Vadå? Jag har ju träning imorgon. Jag kanske kommer vid 10:30 då. Ja, ja. Jag ska också träna imorgon. Ja. Är det artros? Nej, jag går och tränar. Ja, jag tror att för det. Gått, nej, för jag har gått en sån här artros. Jaha. Jag har gått från 0-90%. Jaha. Helt otroligt. Vet du vad jag har gjort? För att jag fick ju så ont i en tumme här. Första gången. Wow. I händerna då? Nej, jag har det överallt. Så jag fick ju så himla ont i en tumme här så jag kan inte böja den. Den är fortfarande ont. Men det här går inte upp på men annars är det ju liksom knä och allting. Nej. Men alltså, det finns ju så mycket fina här rörelserna. Jag har gått för en kille som heter nu, Christian. Ja. Han är sjuk på Rudans. Så jag har gått, vi har gått hela kursen. Och jag har gjort det hemma. Mm. Jag är ju sådär så att jag... Imorgon? Vem har dött nu då? Ja, men nu har jag också någon... Ingen släkting i alla fall. Ja, han är faktiskt. Jaha, han är min grannes... Ja, men han sa du var från någon... Som bodde... Han bodde i huset bredvid mig. Jaha. Han syrra. Så sa han, hade du ätit fisk eller något? Vad? Hittar man det? Det är söderjan. Jag måste gå för farfar, morfar. Han är ju 90. Ja. Hon mår inte. Det var jobbigt, ja. Men man har ju levt ett långt liv. Det är ju fantastiskt. Man ska ju fira livet. Ja. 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 Vi undrar om våra vaccinerade barnbarn kommer... Övervaccinerade barnbarn kommer att leva så länge. Ja, ja det där har jag också ifrågasatt. Och de här livmoderhalsvaccinerna sägs också kunna vara steriliseringsvacciner. Ja. Så det här är... Tungtid. Kanske inte blir några mer barn då. Det kan hända att det blir inga barn alls. Nej. Det finns, de har ingen bevis på denna vaccin. Nej. Det är ett totalt experiment. Ja. Eller kanske till och med krigsföring. Ja, det är någon sån där utsläpp från läkemedelsföretag. Ja, visst. Ja, då. Men någon måtta får det vara nu. Nu har du varit jätteduktig. Ja, jättefint. Ja. Vad var det? Måste du signera också? Ja, så. Vadå? Ja, det kan du. Ja. Och du jobbar här, va? Ja, tack så mycket att ni finns här. För det här är ju fantastiskt, verkligen. Ja, jaha. Du har varit iväg med dig själv. Du har varit iväg med dig själv. Ja, visst. Jag hängde den där borta. Ja, du kan ju som sagt lacka över om du vill. Nej.